Alright. Då ska vi se. Glömde jag. Är det sant? Ja, det var ju klantigt. Nu glömde jag kameran som jag skulle ha med mig. Ska vi träna? Träna har det på huvudet. Men ja, förra gången så glömde jag min mobiltelefon. Idag var det GoPro-kameran. Då får jag filma med den då, helt enkelt. Men tanken var ju att jag skulle träna ha den på huvudet. För att den är typ lite tung. Och då tänkte jag så här att man kommer säkert få lite ont. Nej men, kolla. Här är den ju. Perfekt. Jag hade inte glömt det. Right. Så. Det är ju fruktansvärt kul för att nördfaktorn på det här, det är ju kanske 200%. Jag måste klippa mig dessutom, säger jag. Gubben här på kan kolla på mig och tänkte såhär, vad är det här? Vi kanske ska springa tillsammans. Det är ju så fruktansvärt ont i min vänster tå. Vänster lilltå. Jag har gjort någonting och det har blivit en inflammation. Det låter ju som världens himla tönt grej. Jag går och haltar som en pensionär. Jättelöjligt är det. Kameran på huvudet. Kommer att... Ah, ja. Man har ett syfte med sin träning då. Det är ju att dokumentera den. I hurt myself today to see if I still feel. I focus on the pain, the only thing that's real. The needle tears a hole, the old familiar sting. Try to kill it all away, but I remember everything. What have I become? My sweetest friend, everyone I know goes away in the end. And you could have it all, my empire of dirt. I will let you down, I will make you hurt. I wear this crown of thorns upon my liar's chair, full of broken thoughts I cannot repair. Beneath the stains of time, the feelings disappear. You are someone else, I am still right here. What have I become? My sweetest friend,
Everyone I know goes away in the end. And you could have it all, my empire of dirt. I will let you down. Så där ja. 15 kilometer i Ursvik nu då. Vi gick på 1 timme och 45 minuter. Man kan väl sammanfatta det med att jag trodde nog att det skulle gå fortare. Jag trodde nog att det skulle klara det på dryga 1,5 timme. Så att där får man väl säga att det är lite besviken. Men jag vet inte. Det går ju som det går. Jag känner mig inte allt förberedd i alla fall. Jag blev omsprungen av 2 stycken som såg ut att ha ganska lätta steg. Den andra tänkte jag säga, han har säkert i alla fall ingen packning. Det är därför det går lätt för honom. Sen när han sprang förbi så morsade han glatt och hade en säkert tyngre ryggsäck än vad jag hade. Det är nämligen så att min kompis Jögar, han har ju faktiskt offrat Ironman för att springa med mig. Så att det känns som att man vill göra det så bra som man kan. Det enda som var positivt, det var i alla fall den här ryggsäcken. Så här ser den ut. Svårt att avgöra hur mycket den väger. Men den känns ganska hyfsat tung när man håller den i handen. Men när jag sprang med den så kändes det inte tungt alls. Utan den ska nästan säga att det kändes lätt. Det var ingen höjdare med kameran på huvudet i alla fall, det kan jag säga. Dels så satt den ganska hårt på pannan och så sen så fick jag ont i nacken också. Ah! Fuck. Nu har jag fått en fästing på mig också. Skit också. Det gör vi nu.